bygger i Rytel. Ja, vi skjuter ner. Ja, vent tills jag bygger. Bygger rampen då. Ja, det var för mig. Alltså fucking one pump på den. Ah, fy fan. Outplay little bitch. Yeah. Outplay little bitch. Outplay little bitch. Outplay little bitch. Yeah. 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 Outplay little bitch. Yeah. Vi hefe. Ah, ne vittu ei. No tak, pappa. Hei hei hefe. Hallå. Hallå, jag vill ta upp shotgunnen så jag kan göra någonting om den kommer. Kan ni? Ja, no, hej hej. Vad bygger du? Kommer. Bygg du ut med? Don't finish me. Nej, han är timingen. Skojar du med mig? Stå ändå pumpen. För att ni var i vägen, jag blev säker ju. Alla är där. Nä, faktiskt inte. Jag tänker ut på henne i alla fall. Är det så? Jag tänker inte. Hef har brytt i nacken. Nacken. Sack mig koko, sack mig koko. Sack mig koko. Boom, bam, bop, bada bop, boom, pow. Hello, motherfucker. Oh fuck. What the fuck? Den här är inte. No, don't go connector reader. Det kunde spela själv. Nej, för jag sa åt han att han skulle gå connector först och så bara I go connector. Och så blir han one tap. Ja, ja, men hej, så det är som det spelar man aldrig själv vitt alltså. Nej, ingen annan spelar CS. Ja, ingen ork spelar det spelar. Så inte får man spela själv då inte. Okej. Okay. What the fuck are you doing, Oren?